känns det nu då? Så här. Det skulle vara här. Sovvagn här. Bädda ner sig och allting. Men... det här är alltså det sista tåget som kommer in innan vårat. Känns det spännande nu? Känns lite konstigt att man slår det slut. Att varje slut är början på något nytt. Så när det här tåget har gått, då kommer vårat, hoppas jag. Ja. Vi får se vad som döljer sig. Framtiden blir. Så sant. Jag tror att det här kan vara resans sista film. Ja. Kan det vara det? Vill du säga något fint på slutet? Du? Vad tror du?